båda lagens känsla att äga puck lite mer. Ja, vi pratar om fart och fläkt. Med oss finns Melvin Mandel, lagkapten hos Norrbotten. Hur trött är du efter första perioden? Det har gått fort där ute. Ja, det hör jag. Man känner sig ganska slut. Vi krigar på. Och känslan då, vad behöver ni göra? Ni har ju chanser, de finns där, men att få in den i nät. Jag tycker vi måste äga pucken lite mer liksom. Det känns som att de får lite så mycket spel över tag, så vi måste ta tillbaka mig där, känner jag. Glädjen där ute då, nerver kontra den här endorfinerna att få lira. Vad sa du? Hur är balansen där? Nerver men samtidigt de här endorfinerna att få lira den här kvartsfinalen? Ja, men det är lite mixade känslor, men jag tycker att vi sköter rätt så bra, men det blir bättre nu i andra, ska jag säga. Ja, men härligt. Det låter lovande. Lycka till i andra, Melvin. Yes, tack så mycket. Tackar. Ja, men klok analys. Ja, absolut. Och det är många gånger vi ser just det här första matchen kvartsfinal. Det betyder så mycket att få en bra start, få första målet. De har så mycket energi att gå ut med här och vill spela en bra hockey. Men när tempot blir så högt, det är så svårt att hålla koll på pucken, skapa bra saker. Så att han är inne på rätt saker. Vi behöver hålla i pucken mer för att få ut lite mer av vårt spel.